fingrarna till slut. Mamma, klockan är inte för. Hör inte vad jag säger. Jo, men har du kissat i sängen också? Nej, du får slå mig om du vill bara för att äta frukost. Nu går vi äter frukost. Annars släck foten också. Du spelar väl ingen roll, dina fötter är inget där ändå. Jag går för att sätta ut den. Aj. Aj, kan du lugnt mamma? Nu går du och äter frukost. Oh my boys. Mamma, pappa kan få vatten fort. Aj. Här ska du ha något vatten. Vad gör du? Jag blöder. Nej, jag vill inte äta det. Nu går vi ner i källaren. Jag vill inte. Nu går vi ner i källaren. Nu tar du och lägger dig på mig. Ja. Jag ska gå och lägga mig. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Mamma, klockan är inte fem. Hör inte vad jag säger! Har du kissat i sängen? Säg inte allt. Du får slå mig i munnen. Pappa, får jag gå och göra dina fisklor? Mamma, för vilken minut klockan är fem? Hör vad jag säger! Ja! Baby face! Anders? Vad säger du? Vad säger du?